I vår matematikbok har vi uppgift 36 som jag tänkte att vi skulle göra tillsammans. Uppgift 36 är följande. Vad är 1/6 av 120? Så tar vi alltså 1/6 av 120. Då är det egentligen bara att dela 120 på 6. 120 delat på 6. Då får vi reda på vad 1/6 är av 120. Eftersom vi ska dela 120 i 6 lika stora högar. 1 delat på 6 är 0. 12 delat på 6. 6 gånger någonting är 12. 2. Och 0 delat på 6 är 0. Så 1/6 av 120 är alltså 20. Svar. 1/6 av 120 lika med 20. B-uppgiften är hur mycket är 2/5 av 40? 2/5 av 40. Vi börjar med att ta reda på hur mycket är 1/5 av 40. 1/5 av 40 är lika med 40 delat på 5. 40 delat på 5. 5 gånger någonting är 40. Det är ju 8. Så 1/5 är 8. Hur mycket är då 2/5? Jo, 8 plus 8 är 16. Så svaret 2/5 av 40 är 16. Bra. C-uppgiften är 3/4 av 44. Vi börjar 1/4 av 44 är 44 delat på 4. 4 delat på 4 är 1. 4 delat på 4 är 1. Så 1/4 av 44 lika med 11. 3/4 blir således 11 gånger 3. 1 gånger 3, 3. 1 gånger 3, 33. Så 3/4 av 44 är 33. D-uppgiften på samma uppgift är vad är 10% av 60? 10% av 60. 10% kan vi göra om det till till bråkform. Vi börjar med att göra om det till decimalform. 10% är lika med 0,10. 0,10. Ettan står på tiondelens plats och det är 1/10. Så vi har alltså 1/10. Då står det helt enkelt att hur mycket är 1/10 av 60? 60 delat på 10. 10 gånger någonting är 60. 6. Så svaret blir 10% av 60 är lika med 6. Då tar vi E-uppgiften. E-uppgiften är vad är 75 av 36? 75%. Okej. 75% av 36. 75% skriver vi i decimalform. 0,75. Känner vi igen 0,75 någonstans? Antingen har vi 75 hundradelar. Men det är lite jobbigt att göra om som ett bråk. Men eller så har vi ett 0,75. Samma sak som 3/4. Det var det jag sa i en tidigare film. Att det kan nu vara bra att lära sig. 0,75 är 3/4. Vad är då 1/4 av 36? 36 delat på 4. 4 gånger någonting är 36.
Här gäller det att kunna multiplikationstabellen. 4 gånger 9 är 36. Så 1/4 av 36 lika med 9. Hur mycket är då 3/4 av 36? Jo, 9 gånger 3 är lika med 27. Så 75% av 36 är lika med 27. Inte så klurigt när man väl får in det. Sista uppgiften, F, är hur mycket 60% av 30? 60% av 30. Gör om 60% till decimalform. 0,60. Sexan står ju på tiondelens plats. Så 0,60 är 6 tiondelar. En tiondel av 30. 30 delat på 10. 10 gånger någonting är 30. 3. Så att en tiondel lika med 3. Hur mycket är då 6 tiondelar? Jo, 3 gånger 6. 18. Det vill säga 60% av 30 är lika med 18.